Maja Dahlqvist kommer hit blodig i den mixade zonen. Kan vi börja med att du visar upp de här krigsskadorna du har fått? Jag vet inte, jag tror det bara är de här. Vad hände? Nej, jag tänkte att jag skulle utnyttja det jag är bra på och köra jäkel ut i kurvorna. Och så kanske jag istället då. Det är inte mycket som går din väg just nu. Nej, det känns som att vände. Vad händer i den där kraschen? Nej, men jag skulle trycka på bara så fastnade jag i snön istället. Jag orkar inte liksom trycka emot i kurvan, så jag hade typ för hög fart mot vad jag orkar. Vad tänker man då? Ja, nej, jag skriker lite för vilda ord liksom, och så för man tänker väl bara att man får göra så gott man kan efteråt, men det blir ju, eller jag tycker att löften går ju lite, jag behöver ett klockrent lopp liksom för att, ja, men för att göra det bra, jag har inte råd med en krasch liksom. Hur mycket hade du att göra med de här förhållandena som är då? Men det är klart att egentligen så hade det inte varit något problem. Jag tror inte, det var inte så många som ramlade, det var kanske bara jag. Så jag tycker ändå att förhållanden är fina och har hållit ihop bättre än man kan tro. Det ser rätt blodigt ut, hur ont gör det? Nej, det gör lite ondare nu, men mest ont i tummen tror jag. Men det ska inte vara någon fara? Nej. Då om vi blickar framåt lite, ditt VM, vad händer nu? Ja, jag vet inte. Vi får se. Har ni fått något besked om stafetten? Nej, det har vi inte gjort. Jag vet inte, det här stärkte väl inte rätt mina chanser, men samtidigt så får jag ju liksom inte ge mig själv rättvisa på något sätt med en krasch. Vi får se vilken släcka det är de vill ha över. Hur tungt skulle det vara om det visar sig att det här loppet och då kraschen gör att du inte får en stafettplats? Nej, det ska väl inte vara på grund av det i så fall. Jag tycker man ska väl ta de som man tror det kan göra det bäst för dem. Det är en ganska stor skillnad på 5 km och 10 km. Och stor skillnad på banan här idag mot vad det är för banor på stafetten. Så det ska väl inte vara så relevant. Vem har du tagit ut på sista sträckan? Det tänker inte jag avslöja, för det är lite taktiskt tror jag. Men jag vet vem jag hade tagit ut. Vem hade du tagit ut då? Nej, det tänker jag inte säga. Det kan inte de andra lagen få veta. Du kan ju säga det själv ju. Ja, det kan jag säga. Men det var inte det du tänkte säga? Det vet vi inte.